Hej och varmt välkomna! Underbart att vi är igång igen, som ni har längtat och vi har längtat otroligt mycket. Kungligt rivstartar den här säsongen med ett späckat program av kungliga nyheter och då bakom kulissensnack, precis som vanligt. Och som detta inte vore nog ser ut prinsdop i veckan, Jenny. Det stämmer. Det är ju Carl Philip och Sofias son, prins Alexander, som ska döpas, och han döps i Drottningholms slottkyrka. Mm. Och det är ju faktiskt samma kyrka där Madeleine och Chris har döpt sina barn. Mm. Och det här blir ju ett riktigt dilemma för prins Carl Philip och prinsessan Sofia. Kyrkan har bara 161 platser och det innebär att de måste ha ett ganska snävt urval i bekantskapskretsen. När Madeleine och Chris hade barndop där så valde ju de Drottningholm för att de ville hålla det mindre och mer privat. Men Sofia har ju en jättestor bekantskapskrets och jag tror att hon och Carl Philip vill bjuda brett. Men de ska ju få plats med Bernadotte-släkten, det är talmannen, statsministern, partiledare. Då är det inte så många platser kvar till vänner. Och jag har räknat på det där, för jag gick igenom gästlistan för Nicolas dop som var det senaste dopet nu. Och då var det faktiskt bara 20 platser som var vikta för vänner. Och ja, det blir 10 kompisar var att bjuda och det kan nog bli ganska tufft. Ja, några som inte kommer, det är ju Hagasessorna. Alla kungens systrar uteblir och det är ett jättetråkigt besked, ska jag säga. Prinsessan Birgitta ska spela golf, Desiree har tackat nej och Kristina, som är den som bor i Stockholm, hon ska resa bort. Margareta vet vi inte om hon kommer eller inte. Man tänker så här, Sofia, hon skulle nog gärna vilja att det var lite sådana kungliga digniteter på dopet. Kan jag tänka mig i alla fall. Är det lite av en markering mot henne eller vad säger ni om det? Men det är ju väldigt tråkigt för dem båda och framförallt för Carl Philip. För prinsessan Birgitta är ju hans gudmor trots allt. Mm. Men hon har ju bara varit på ett enda av de här barndopen när det var när Estelle döptes. Så det blir egentligen inte så... Det blir inte så mycket kunglig flärd på det där dopet. Nej, men inga högdjur liksom. Men hela kungafamiljen är ju samlad. Alla barnen ska vara med, säger de. Så det blir nog kul ändå. Ja, det kommer säkert bli fint. Men vi ska släppa det där dopet nu. Eftersom det är då säsongens första avsnitt så har vi lämnat en fantastisk sommar bakom oss. Och det har hänt otroligt mycket i kungaväg. Sommarens stora bomb skulle jag ju säga är skilsmässan mellan prinsessan Märtha Louise av Norge och hennes Arben. De har ju varit gifta i 14 år och har haft det lite stormigt under åren. Arben har ju gjort sig känd som svärsonen från helvetet och gjort en rad ganska skandalösa utspel i media. Han har berättat om att han dricker gin redan klockan 2 på eftermiddagen. Ja, alltså hur han får hota det är bara för ett mysterium. Att han får sammanbrott minst en gång om dagen. Och sen så har han berättat att han och Märtha Louise tillåts flirta med andra. Och han fångades på bild senast i vintras när han slickade på en bloggerskas bröst. Så där kan man ju säga att han gjorde bort sig ganska rejält. Han gjorde en djupdykning helt. Ja, verkligen. Och jag har ju träffat Arben och han är extremt karismatisk. Och jag kan på något sätt förstå att det kan vara tufft att leva med honom i ett öppet förhållande. För han är ju ganska vild av sig. En annan som överraskat rejält i sommar är ju drottning Silvia. Hon är ju känd som en extremt närvarande person. Men i sommar så verkar hon, som många andra, vara helt uppslukad av sin mobiltelefon. Okej. Jag vet om ni minns bilderna från OS i Rio. Då satt ju drottningen och pillade med mobilen nästan hela tiden. Det var ju samma sak när hon var på möte i FN-skrapan i våras. Nu har jag sett det här med egna ögon. Jag var på uppdrag med drottningen nyligen och då blev jag så förvånad när hon mitt under ett tal tog fram sin handväska, plockade fram mobilen och började pilla med den. Mitt under ett tal. Det här var så chockerande så jag var tvungen att ta en snap. Då kan man se att drottningen sitter och försöker gömma mobilen under bordet. Man undrar liksom, vad är det som är så viktigt? Alltså det är ju nästan till, eller nej, det är faktiskt rätt oförskämt. Och jag tänker, vad bra förresten att du alltid är där och liksom hoppar lite så vi har grejer till kungligt. Tänk så här, bryter man inte lite mot etikettreglerna också? Så jag vet inte, hur kommenterar du det här, Johanna? Nej, men drottningen är precis lika mobilberoende som jag, ska säga. Ja, det är det. Är det Candy Crush eller vad är det för någonting? Vem vet, fast jag tror ändå att det är så här att, för hon har ju superkoll på vett och etikett. Det måste ju varit någonting viktigt, annars hade hon ju inte suttit med mobilen sådär. Och jag menar, som i FN-skrapan, var det inte där hon fick beskedet om att Carl Philip och Sofia fått barn? Så någonting viktigt har det varit. Det är kanske okej.
utgångsfull att Gud, det är en ganska stor händelse. All right, strax så ska vi visa en mycket, mycket speciell film. Ni får inte missa det, för kungafamiljen ställs inför faktiskt en ganska ny situation som vi inte riktigt tror här i Kunga. Den här expertpanelen tror att de är riktigt vana vid. Bland annat så kommer Chris dissa Daniel, och så ska vi skänka lite extra värme till Madeleine. Vi är strax tillbaka. Välkomna tillbaka till Kungligt. Nu så ska vi kika på en mycket speciell film, eller hur Jenny? Mm, det stämmer. Det här är en filmsnutt ifrån en familjefotografering på Soliden på Öland. Hela familjen ska ställa upp för en handfull fotografer. Och men det är ganska speciellt, för att det är så sällan vi får se kungafamiljen privata på det här viset. Och här får vi se hur de interagerar med varandra. I året med kungafamiljen till exempel, där är det ju redigerat urval. Nej. Stelt som en pinne. Kanske inte kunde barnen ha kommit med. Nej, men det här är verkligen spännande, för att de visar sina riktiga personligheter och hur de är mot varandra. Mm. Så vi får ju en unik inblick på något sätt. Och jag tror också att det är nog ingen i familjen som riktigt förstår att en av fotograferna filmar hela den här sekvensen. Mm. Men vi tar en titt. Ja. Vi rullar. För här ser vi familjen då närma sig den här parkbänken där de ska fotograferas. Mm. Kungen går först, som vanligt. Mm. Och är de på Soliden? De är på Soliden här. Och kolla nu, alltså han är ju skön. Han spanar in sina buskar, för det är det som är viktigt för honom. Trädgården och trädgårdsarbete. Kolla, här stannar han till. Och det ni inte hör här riktigt, det är att han faktiskt mumlar någonting. Har ni fått vatten? Så att han är väldigt mån om detta och bryr sig inte så mycket om fotograferna. De närmar sig parkbänken och ska ställa upp. Och det har de ju övat på såklart. Alltså de vet ju var de ska ställa sig. Ja, det vet de. Men nu ska vi säga att kolla nu händer grejer. Frys bilden här lite grann. Så här kommer vi ta oss en närmare titt på drottning Silvia. Hon är ju ett proffs ute i fingerspetsarna. Det är ju så här att hon vet precis hur hon ska bete sig. Mm. Vems kamera hon ska titta och hur hon ska göra. Och självklart då så sitter ju kungen och drottningen på första parkett. Ja. Och lilla Estelle sitter där bredvid, så vi kan fortsätta rulla. Silvia är ju verkligen fantastisk. Hon är en naturbegåvning när det gäller att möta medier. Ja, men det är ju även Estelle. Hon sitter ju där som ett ljus. Ja, men verkligen. Och Brandy får vara med, kungens favorithund. Men visst är det en tjusig familj? Alltså, kolla det sätt och vis. Men man ser ju Silvia också att hon är liksom, pratar med Estelle som ska känna sig hemma i situationen. Hon är verkligen ett superproff. Får alla andra att slappna av. Och sen så ska vi ta oss en lite närmare titt på, här har vi Carl Philip och Sofia. Så jag tror Sofia ändå trivs i sådana här sammanhang. Hon vet ju också vad som krävs. Men hon är ju inte riktigt lika van som de andra. Jag menar, Madeleine är ju, och Victoria, de är ju uppvuxna med sånt här sedan de var små. Mm. Men det här måste vi också ta en titt på Daniel. Titta, han tar ett steg tillbaka. Mm. Han har nämligen hört av Margareta Thorgren, som är informationschef på hovet, att alla måste vara med på bilden. Hon har ju såklart hört fotograferna prata om att de vill ha med Leonor. Så Daniel, han gör ett försök att fånga henne. Och så kastar han en blick på Chris, bara för att få ett okej. Att kan jag gå och hämta henne? För han känner ju sin dotter så väl. Så han säger så här, no, she won't come. Hon kommer inte att komma. Mm. Men han dissar ju också Daniel. Mm. Ger ju honom aldrig en chans. Ja. Han kanske lyckas locka och pocka. Det är ett schysst initiativ av Daniel, tycker jag. Det går att få Leonor med på en möjlighet att hämta henne. Ja, men jag tycker också att man märker att Chris och Madeleine tar lite olika roller här när det gäller lite olika föräldraroller när det gäller Leonor. Han rycker på axlarna och låter henne springa iväg, medan prinsessa Madeleine är otroligt mån om att alla ska vara med på bilden. Mm, så är det ju verkligen. Och så är det istället då mamma Madeleine som får springa iväg och hämta Leonor. Men du vet, alltså det här är en jättejobbig situation för Madeleine. För hon vet ju att hon ska vara med. Samtidigt har hon ett barn här som hon också säger
sig till med ganska trött. Precis. Och sen har de andra två, de har varsin liten gullig bebis som inte säger ett ljud. Det är klart man blir superstyr. Det blir en jättestressig situation för henne. Ja, och jag tycker Madeleine gör ju vilket hästjobb hon gör. Jag har ju en son som är precis lika mycket busig som Leonor, så jag vet hur det är. Det är inte lätt, men nu får de till den perfekta kolla här. Pang, sa det. Och fotograferna är jätteglada. Allihopa. Här. Här då, rakt fram. Titta, det lilla. Det är jättebra. Nej, det är inte så. Det ser som att Madeleine där, perfekt. Ja, men nu är ju hela familjen samlad och det blir en perfekt familjebild. Kamerorna smattrar, alla är glada. Och även om det inte är så många minuter det handlar om här, eller sekunder, så är de alla på. Oj! Och app. Nikolas drar Sofia håret, men hon sköter i det. Ja, hon är oberörd. Ja, vi kommer se här igen. Aj. Det är roligt att få hår. Det är mycket som är spännande. Ja, visst är det fint. Mm. All right, vi ska ta och gå vidare. Har du någon fråga om kungligheter eller liknande till de här härliga experterna, så är det bara att mejla på kungligt@aftonbladet.se. Gör gärna det, vi tycker att det är roligt att få mejl. Men innan vi säger hej då så ska vi ta en liten annan kunglig spaning som då skapade en hel del buzz under sommaren. Kungaparet var ju då i Brasilien under OS, precis som jag nämnt tidigare. Och då fångades kungen på den här bilden. Och alla undrar, vad är det kungen gömmer bakom ryggen? Ingen visste. Men sen då, när vi fick reda på det, till och med svenska OS-medaljören Peder Eriksson undrade och han skrattade högt när han fick höra och fick se vad det var. För det var nämligen en glass. En glass? Och jag kan, ni vet, man blir inte fungerad på bild och klicka på en glass. Det finns en finare tillfälle man kan göra det. Tusen tack för idag. Kungligt är slut. Vi ses igång nästa vecka.